Kanarieöarna kallades under antiken de lyckliga öarna. Gran Canaria är den största, en vulkanisk bergig ö med vidsträckta dalgångar. I dessa dalar frodas den ljuvligaste grönskan. Bananplantagerna är karakteristiska för ön och bananer hör till öns viktigaste exportvaror. De skördas gröna och mognar på vägen. Bananblommans skönhet är kanske inte överväldigande, men det är den övriga blomsterprakten. Blommor som vi ömt vårdar i kruka växer här vilt. Huvudstaden Las Palmas har Atlantens näst största hamn och frihamn dessutom. Därför är det en utmärkt stad för både shopping och nöjesliv. Anlitar man ett auktoriserat reseföretag blir man väl omhändertagen. Varje dag arrangeras utflykter för de som vill, till exempel en flygtur till grannön Lanzarote. Lanzarote är en av de mindre öarna. Den bjuder på exotiska färgsensationer. Svart lava, vita, röda och svarta sandstränder mot ett blånande hav. På La Montana de Fuego, Eldsberget, är sanden så het att man kan koka ägg i den. Ur havet utvinner man salt. Och här som överallt på de lyckliga öarna möter man vänliga, leende ansikten. Tillbaka till Gran Canaria. I det nya semesterområdet Maspalomas kan man bada på ensliga stränder om man inte föredrar den berömda playan Las Canteras i Las Palmas. Längs playan finns gott om små restauranger. Och de här ungdomliga klubb 33-resenärerna utnyttjar möjligheten att äta vid stranden. Kanarieöarna är en av de få för oss lättillgängliga platser där man badar året runt. Mm.